Nej, jag kommer att rädda dig. Coolt och tufft och badass. Vad ska vi göra nu? Här har vi en blomma. Vad var det där? Rulla, rulla, va! Hallå allihopa! Ja, det är dags för biopremiär på Hugo Svensk Star Story på bio just nu! Gå och titta på den! Det kommer